fortsätter det här. Charles, vad är vi? Åker buss gör vi. Vi åkte från Soliger Garten och ska mot Sankt Alexanderplatz. Vi är en liten guide med Preusser och... Och jag tappar namnet på den andra tysken. Andreas Brüssel. Brüssel, ja. Brüssel. Alltså det är trevligt. I synnerhet för dig då som inte har varit i den centrala delen av Berlin. Det är klart Mariendalstrasse är ju förhållandevis central. Men det är ändå lite sydväst sådär. Så nu har vi sett lite grejer och ska se lite mer. Vi som har sett förut när vi ser nya. Det har faktiskt inte jag sett. En staty är vi på den. Ganska stor pjäs i en liten rondell. Hur var gårkvällen? Ja, det var bra. Vi körde faktiskt ganska tidigt så att vi skulle spara lite kraft till kommande dagar. Så vi faktiskt utan skulle bli lite regn idag, men himlen är ju hur fint som helst och det är fruktansvärt varmt. Det kommer bli 30-35 grader. Så att det kan nog bli en och annan kall vajspel. Är det alltså vår guide? 17 juni. White Revolution. Vad är det, Österberg?